IS-8 måste ju ha varit en T10 förut och är som att den är en T9 nu. Efter den patchen kom. Som att Hagoen var ju en T2. Vi gick ner till en T1. Vad säger ni, gubben? Och tjejer? Ingen aning om vem som kör vad framför mig, så jag åker bara efter. Men Stan, har du inte namnen ifyllda på oss då? Nej, jag ser bara vagnen. Jag ser inte namnen. Ja, men tryck på tab. Ja, det får du lägga till då. Ja, men du trycker på tab bara så får du fram det. Fan, jobbigt. Herregud, hur många matcher har ni spelat? Ja, men i inställningar kan man ju ändra det också. Jo, men trycker du på tab så kommer det alltid upp. Ja, men då ligger han ju fast. Aj, aj, aj. Oj, förlåt Aron. Har vi Aron. Var det du Aron? Ja. Madgull vill ha sig en näsbränna, säger jag. Nej tack, det är bra. How do you like them apples? Vad fan? Missar jag. Kom Aron där igen. Aj! Aj, så måste jag köra. Radiobilaren på Liseberg för tusen. Jag har två låga bakom mig. Vår förlustfart vet vi delar upp oss. Nej, nej, det här tar vi. Säger han som är kollega. Ingen fara, I got this. I got it. Nej men du får väl sikta. Det är fan mig han jagar nu. Men stå still då. Nej, din vagn är hård att skjuta på. Fan. Hoppa. Men vad fan? Där! Nu ska jag ramma honom. Nej! Mindblowing! Kan inte jag få se Madde? Vi vet var vi ska åka. Hon ligger och solar på hyllan. Ja, vi åker i vild panik tills vi träffar något att skjuta ihjäl. De här maskinerna är jävligt långsamma. Solar de på hyllan eller solar de 33. Vi åker till A såklart, eller hur, grabbar? Nej, vi tar B. Vi åker på sightseeing. Ja, någon kan gå till C. Ja, de solar inte. Ja, det är för plugg. Vet ju inte ens. Oj! Aj! Kom igen nu på de går runt där. Då ja. Vi kör på tre eller? Oj, förlåt Sten. Det blir lite trångt här. Det gäller att få med allihopa i sofa. Ja. På tre. Ja. Tre! Simba, kom Simba. Nej, mitt huvud. Kör nu den jävla dollen den sista där. Bort den där Simbarillo där nere, Aron. Inte gå på försökt. Alla på samma. Alla på samma. Simba. För guds skull. Simma. Ja. Nej, det går inte. Det är alldeles utmärkt. Logga in och så hoppar du in i. Ja, men. Ja, då svänger du. Ja, då tar vi in en till. Det är inget problem. Då får du bara avbryta. Det är liksom hoppa in. Hoppa in. Simba, nästa gång får du gå först. En kvar, Simba. Ja. Nej, hoppa in. Nej, du har mycket HP. Du, det är många singelshotar. Ta henne samtidigt nu bara. Hon kan inte skjuta allihopa. Fan, lägg dig ut, funky camo. 4,5 sekunder omblad. Åk på Simba där borta.
Han var siktar på mig här då. Jag tar lion. Skjut lionet. Aj, helvete. Du kan komma fram. Jag skulle ha tagit den där jag också. Mikael. De är så små de här. Långsamma. Ja, kanske att någon går dit. Vad tror du? Det går nog snabbt. Det är så jäkla stor båda det här. Gud, det här gör det väl. Det är lite tryck i dem. Skårar du med det där? Men vad i helvete. Sorry. Nej, det var jag som körde upp i en bergvägg. Men då är det 200 som gäller. Kommer de här? Ja. Inte backa, framåt bara. Ja, framåt. Vi har ju en gubbe som är själv. Ja, nej, men de är ju bara tre. Ja, men tar vi den första. Det här är ju kanon. Stand igen, men... Jag vet att få push. Jag vill ha. Nu tar vi första. Mad girl. Ja, du är så typisk V2-are, va? Vad är han? Där borta, ja. Skjut på... Nej, det var ju inte nostalgik, ja. Backa öron. Nu är han på gång på mig här. Ja, då tar vi... Ja, då hjälper vi dig. Lady mot en lady eller där. Snabbt. Hilfe, nu kommer hela gänget här efter mig. Håll henne. Nu tar de mig! Helvete! Bra. Har vi en till där? Fan! Vad gör han då? SM-guld, SM-guld. Vart är han? Ja, där är han. Åja. Nighty base, du bara. Nej, nu börjar jag inse att nostalgika är mitt lag. Ja. 1, 2, 3, allihopa då. Ja. Nej, men vad fan. Han vi får gå förbi han. Vi måste åka förbi. Ja. Skjut arsle. Nej. Low tier, ja. Low tier. Låt han inte döda någon nu. Jo! Yes! Ta han! Jag tappade hatten! Nej! Nej, men vad fan! Tänk om jag förlorar. Så! Snipar dem på håll. Den har 0,40 dispersion. Och jag är helt naken, ja. Har du sett det? Jag har ingen färg. Det är läckert. Stan, vad är du skriver? Försöker du köra, eller? Jävlar, vad fort det går det här, hörru! Hur jävlar, Stan! Ta det lugnt! Jag tror du bor på den här. Ja, du har det, ja. Ja, det här var ingen höjdare. Det gick inte fort. Men det är lite besviken över att mitt clown-kammo inte syns, så jag har fan lagt på Stars and Stripes på den här, det händer ju inget. Räknas det här som en heavy? 5 kilometer jag var uppe i. Jag vet inte. Det är medium. Ramlar du också ner från väggen? Men det är ju hål i baken. Där uppe har de några, vi får ta dem nu. Allihopa kör ju en hög. Back. Annars har vi inte en chans som vi står och talar om i fronten. Fortsätter ni eller? Nej. Ja, det kommer en som flankar. De kommer att komma här så... Det är bara att sänka den för främste. Nu har jag väntat ens pipor! Fan! Fan! Den igen, men ta han! Ja, vad fan? Ta han! Vad gör du, Onkeltobber? Men ni passar då? Ram kill! Nej! Jag fick ingen ram kill den här gången. Fort upp igen. Nu har ni kört efter du... mig och lämnat era kompisar där uppe i sticket. Oj, han åker på berget. Oj. Vi tar Knight. Vad gör ni? Knight dödar mig. Står ni stilla? Nej, vi går ut åt samma håll. Vi måste ta samma target. Vad ska vi då? Vi måste ta den nere. Backa bak lite och ta han nerifrån. Där, ja. Du backade fram, inte bak. Vänta, vi tar den där som kommer.
Den där. Den där. Du visste inte att det var jag då, eller? Nej, men jag vill inte namnge någon. Jaha. Där kan man sluta på dem här. Nu skjuter ni på olika, det är inte bra. Nej. Nej, det är för att jag... Fan, jag dör. Jag får Elinor. Elinor är snart nere, Micke. Nej, nu dör jag. Fan då. Tar vi Aron. Den är där. Ja, men gud. Aron borta. Nu tar vi den sista gubben. Det är han igen. Han kommer inte vara med många matcher till. Han skrev att han har över en kilo, vad heter det? 1000 i ping ibland. En kilowatt. Ja. En kilowatt ping. Nej, men... jag går in här och skjuter han bakifrån. Ett kilo cool. Ping. Vänta! Paniken. Aj. Bra Nos. Bra jobbat. Tackar. Jag vet inte. Jag har kompetens. Dålig förlorare, odräglig vinnare. Det tränar vi. Vi kör mot Siva. Ja. Vi kör åt något håll. Det blir bra. Och åker runt tills vi hittar någon och så skjuter vi på dem. Vad är det för spotting range med bilarna? 3 meter eller? Du, vem fan är där borta? Jag vet inte det, det var någon annan. Oj, 24 kilometer ner på backen. Men Aron, har du inte kommit längre? Nej. Herregud, vi får ju sköta det helt utan dig alltså. Ja. Nu använder de ju hela skyddsnätet där borta. Ja, då måste man ju då jobba va? Nu är jag själv där nere så att ni får ju fan göra något vettigt då. Ja. Gå inte fram i onödan. Oj. Ingen chans att gå fram. Oj, sorry. Ja. Ett skott på Elinor. Men vad helvete var det två skotten sitter hårt då? Den här ska ju vara odödlig den här vagnen. Jag tror det. Jag trodde det. Ah, Nighty Face har det ser fan på skjuta ut mig nu. Oj, Viking. Hej på dig. Ja, sikta nu på samma. Alltså, alla är precis lite här och där. Men hur ska vi då? Och så säger ni sikta på samma på riktigt. Sikta på samma. Kan du skjuta på samma? Oj! Viking! Viking! Skjut ut Viking! Så. Så har vi Aron. Aron. Fram på Aron. Fram på Madgull. Oj, där flög mitt tom. Madgull. Kom bara. Han är ett sig fan på skjut ut med den killen. Men vad fan? Oschysst Simba. Nightbase. Men han står bara kampar. Han är inte rolig. Fan vad slarvigt mitt torn ramlade av. Du får limma ihop det sen. Nu dör jag. I garaget. Nej. Superglue! Fan, jag hann inte skjuta igen! Nej, han fan inte! Jag har inte fått ramma den där människan. Han ligger bara och väntar på mig, den killen borta. Han har skjutit fan på mig hela matchen. Ja, det är personligt. Han vill ge kanske... igen. Sa du något om hans mamma eller vad var det? Nej, jag har skjutit han 2 gånger en mot en nu. Så han vill ta mig nu. Onkel Tobbe har inte en repa i lacken. Vad har han varit i den matchen då? Random spelare. Ja, det är det. Det är inte han The Coward som är oss innan. Nej. Nej, okej. Okay. Nej, inget roligt. Han måste undra att vad fan det är för gäng han hamnat med. Svenska dårar. Ja. Lion. Jag som loggar in på över T10. Ja, safe bara. Inget följ upp. Nej, men här är väl bra. Ja, det är jättebra. Men följ inte upp om du... Mikko, du kan inte gå själv och se, eller vad sa du? Jag tycker ni har så avancerad vokabulär, jag är inte mer vinn. Den där ät-defend, den är ju hur trög som helst. Och du, glöm inte att lyckas, det blir en enklare del. Helvete!
Jaha, ni hänger inte med här. Ja, de försöker ju liksom utsätta mig ganska ordentligt här nu. Nej, det är ingen fara. Vi är dina vänner. Kom fram och ställ dig här. Ja. Hej! Viking! Viking! Snabbt, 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 snabbt! Jävlar! Jag skjuter på allting. Ja, precis. Ja, skjuta på det som bjuds, liksom. Ständig Gunman är där och nosar efter lite den. De står och ni har Wild bakom er där. Trollybytta. Hej, Toddler. Nej, helvete. Försiktigt, Toddler. Nu backar du. Backa, Toddler. Ge dem inget gratis. Okej, okay, jag får göra en sån då. Ha, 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 ha. Då, ja. Aj, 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 aj. Ja, det är ungefär förut så när vi körde tuffarna här ju. Ständig Gunman. Så, mer skott på han. Nej, fan då. Kom igen, Sten. Hej! Offrar du sån kambons där? Lite brist på depression på min gun. Inte araben. För er som vet skillnaden. Ja, men vad fan! Varför gör ni det mot mig? Är men... du längst ner på listan? Du vet ju vad du gör, Tobber. Nej, jag har ingen aning om vad jag gör. Nej, det vet jag i och för sig, men ändå. Där borta. Plocka den där med... Vad fan han nu heter. Vi tar en sid. Vilken lag är du med egentligen, Nostalgica? Erat. Sitt eget. Tackar, lady. Ja, ibland undrar jag, för jag tycker han ger instruktioner till andra laget. Nej, med det här gubben. Mehdi Papasadi. Ja, jag kan inte uttala. Pusha dem. Oh, puck. Nu är han ute efter mig igen. Den jag har ju haft nöjet att utföra arbeten i Dubai och träffat både perser och araber och iranier. Aj! Det här var inte bra. Kan någon få bort... Okej, samma target nu allihopa. Vi skjuter alldeles åt helvete snett. Jag skjuter på det som bjuds faktiskt. Det är lite sådär... Om jag bara försökte skjuta på... Alltså, annars skulle jag bara stå här och jucka. Juckla menar jag. Det är föräldravänliga kanalen idag. Vem är det som skjuter upp i luften? Så. En smäll till. Där har vi en. Oh, vad slarvigt att tornet ligger bredvid sådär. Ja, bakom oss. Det där är sämsta till rätt vagnen. Jävla vad dålig den är. Vilken? Light, M2 light. The baser. Nu är han snart ner här. Ja, men... Så, ja. Bra, bra, laget. Är han i alla fall skjuter på någon den här gången? Ja, det gör inte något. Visst är det häftigt? Va? Visst är det häftigt när man hinner få iväg några skott? Det är Simba som dödar mig. Nej, du ska... Ja, ah, just det. Precis. Exakt. Kost! Deutsche! Bist ein Kommandosprache! Tobber? Mm. Ja, du... Det gör lite som... Du, vi har en som bara... Så, ja. Inte alla. Ja. Fan. Vad tänkte du nu då? Lite mer från vinklarna. Ja. Se på kärnorna alltså. Andra sidan, fram, tillbaks, fram och tillbaks, så vi växlar. Pratar lite för mycket koder för min del. Ja, jag vet. Det roliga är, du är ju skärpt ändå. Det är han förvånad. Du är ju skärpt, men du är förvånad. Viking, ska vi åka åt andra hållet, eller? Ja, det här är ju farligt. Vem fan är... Darky! Du
Det får inte gå så. Usch. Vi måste ge dem en chans. Backa undan. Nej, vi ska inte ge någon chans. Det är blodigt allvar. Det gäller bara att spela med ena handen bak. Jag tänkte att du får ju spela med ena handen bakbunden för att ge dem en chans. Nej, det går. Det var så jävla jobbigt. Det här är mästerskap. Vet du, nu är de duktiga när de ställt om. Alla är här, så push. Alla är här nu. De vände om hela teamet till mig. Det var väl det jag sa om bakbundarna som gjorde de lyckades ner. Nej, men vad fan! Stans i jävla råtta! Nej, Mike, nej. Aron, kan du bjuda in mig? Nej, fan, okej! Nej, inte nu! Okej, okay. Kör! Men hittar du inte mitt rum då? Jag ska kolla. Det var för jävla dåligt den här matchen. Ja, det är okej. Okay. Jag inga sådana solor då, snäll. Så du menar att hela ert lag föll på grund av Dorky? Vad fan, hade ni hängt med hade det ju gått bra. Allt hänger på Dorky då. Jag älskar när de skyller på varandra. Jag kommer. Vänta på mig. Och det var misstaget. Mm. Ska vi ta vänster eller höger först? Vi försökte rädda han. Ja, jag följer dig. Jävla noob-team. Dör först med lägst skada, men det är klart att det är ni som är noobs. Det är rätt. Får ni nu viking där, ja. Du står bra till ju, Wild. Nej, det kan nog gömde sig. Ja. Kör vi. Ja, bakom dig har du Aron. Ja, bara efter. One shot, Aron. Han försvann. Surprise, motherfucker! Du hinner. Jag behöver hjälp här. Jag kommer. Han krockar ihjäl sig själv. Det var ju den här första... Kan man ha kamera och åka med, eller? Ja, det är för sent nu. Men sen. Nästa vända. Men det du ska göra, Elinor, det är att du får inte prata. Det är helt värdelöst om du gör det. Nej, det är lugnt. Låter inte som att hon är så pick på att prata. Ändå. Det är bara nostalgiker som är pigg på prata. Nej, men jag ville bara titta för jag blev borta faktiskt från jobbet i 16 veckor en gång tack vare det. Det hon gör nu. Pratar när man har sån halsont förkylning. Du kan få sätta sig på jack på stämbanden, fick jag. Jag var borta 16 veckor från jobbet. Det var ingen nöjdare. Det här låter jättebra. Hur fixar man det här? Ja. Jag fick ju en sån lunginflammation för några år sedan. Då hostade jag sönder två revben. Nej, ja, det var inte alls roligt. Hosta så kände jag att det är lite så poppy på röstkorgen på. Så fortsätter hon prata, herregud. Ja, vadå, fan, hon har ju brutit revben och hon har hostat. Det här är ju ingenting. Kolla, nu kommer nostalgiken. Nu har han stått längst bak. Nej, jag startar på andra sidan kartan, Aron. Herregud vad vi spelar dåligt i vårt lag. Ja, ni spelar alla som ni har gjort hela tiden. Det är ju vi som har skärpt till oss lite. Det är därför vi har 7-2 då, Aron, eller hur? Ja, vi har skärpt till oss nu. Ja, eller hur? Du skickar in jag hör inte Aron. Nej, jag hör inte heller Aron. Vad säger han ni nu? Han skickar in den här noben K06 till oss för att försöka jämna ut det. Fan, det tog inte. Vad är det så jävla? Oh ja, hej då, Aron. Jag siktar på Darky. Det var inte mycket jag hade att sikta på, kan jag säga. Fan, var är han någonstans? Nu är det han kvar. Stan, om du lugnar dig lite så kommer jag hjälpa dig. Ja, det behövs inte resten. Så, oj, jag sköt huvudet av honom. Ja, det var den på bara borta som vi ska få ihjäl. Så, nu
kanske Lady och Dork gör med. Jajamän, så det gör vi. Jag började leta om jag hade så här typ lokalmuta dig av någon anledning. Ja, nej, det är min telefon. Låt du kommer in nu så. Träningsrum. Ni skulle ju bara släppa oss här. Jag ska gå och fixa med mer te, ja. Ska jag göra sånt ammo på en etta? Aj! Jag kan ju ha tre. Nej, men nu har du ju kolerollen nostalgik, ja? Ja, nu har du kolerollen. Du kunde sparkat ut den jävla K06 istället. Nej, så ska vi inte vara nu. Jo, det ska vi verkligen vara. Nej. Kolla en gubbe till istället och så släpper jag loss dig. Då kan du ju leda laget. Åh. Vad var det, eller? Ja, men vad gör han då? Tråkigt. Ja, när man kör på något så tar det liksom stopp. Det är faktiskt en grej som är lite imponerande med nostalgia. Att han pratar med mer än mig och Madde. Det är ganska bra jobbat faktiskt. Det är nästan en merit. Nästan. De är allihop här. Du orkar ju vara försiktig bara då. Ja, jo då. Tack. Jag tänkte försöka spela, I'm trying to play, act my age. Det är Sluggo som måste vara försiktig. Fan, är Sluggo där? Du tar, stand again, man! Sänk han! Eller Aron, någon av de två. Alla tre. Men du spelar ute. Nej, men jag är för fan kameran. Han är kåler nu, han är kåler. Ja, men nu är det Aron ni ska skjuta på, ingen annan. Aron! Fast du kan inte offra oss också. Säcka han snabbt nu. 30. Kom igen! Så! Stand again, man! Inte fram och hjälp Stan då! Fram och hjälp Stan nu! Sitter du där medic eller fan han hittar där borta? Vänta gumman! Snabbt, snabbt, snabbt! Vänta älskling! Bara på Stan! Bra! Han är nere nästa! Nej men vad fan! Lyft på den man är night! Lion är farligt ute! Men den här nightbase är bättre att gå på! Han är duktig! Nej, det är lugnt. Jo, men han har lågt hitpoints alltså. Och duktig. Det är bättre att bli av med han. Får du bort han, Micke? Ja då, jag ska försöka. Sluta, Madde. Hjälper du Micke? Jag kan inte, fast. Ja, jag löser den där, jag plockar bort den där först. Ja, så, det var därför. Slappna av och låta hända nu. Vad gör den här jävla idioten, K06? Alltså, sparka han! Men den som kollar på film med kameran ska hålla tyst. Den ska inte prata. Jo, han ska leda laget. Han ska... Jo, men vi kan inte ha en sån idiot. Det går jättebra när nostalgiska leder. Nej, inte en sån idiot med som han är borta. Vi har vunnit 7 matcher innan jag ledde det. Vi spelade 5-6 kan man säga. Ja. Du spelade 5-6? Kan ni vänta lite? Ja, men vi var 5 i vårt lag och ni var 6. Ja. Därför att den här... K06, han åkte och snajpade borta från bron. Ja. Skriver ni inte till han i spelet då? Att han hänger på? Nej, men alltså vi... Han borde se på att hela gänget... Ja, han är ju helt dum i huvudet. Ja, då har vi inte en åskådare sen då. Nej, man säger tjena, you motherfucker. You brought pies, motherfucker? Maddan, ska jag berätta hur det går för er? Nej. Partierna är. Nej. Du får inte. Du ska helst bara vara tyst. Är skämten barnförbjudna nu eftersom jag gillar här? Absolut inte. Jo, det är de. Ja, då får jag hålla igen lite. Jag hade ett på gång där, kände jag. Vem fan är det så? Crap. Du har verkligen gått in för att spotta, Darky. Vet att jag är topp 3000 i Europa på spotting på Blitzstars. Men jag är topp 5. Överleva då. På spotta jag. Ja, inte sämst. Topp 7000 i winrate i Europa, vad tror du? Ja, men det är skitbra. På 30 dagar alltså, inte career. Naturligtvis inte. Men just nu lever du farligt. Ja, den bouncear gott den här vagnen, alltså det finns ingen annan till rätt vagn som är att ha. Pusha. Ja, vi kan inte pusha, vi är med mindre. Det kan det vara det. Ja, det förstår inte jag heller, för att våra står ju och gömmer sig. Jag har ju 3 här, hur kan ni ha en mindre? Ja, jag vet inte.
Ja, så man pushade, pushade han de lokaler över där. Vad fan, alltså... satt ett skott på den jäveln. Så. Stand again, men. Bra. Bra. Så. Fokus. Nu tar vi den. Fokus någon. Säg någon, Micke. Aron. Ja, vad gör han? Nej. Han är längst ner i hörnet. Han är solig. Ja, skjut ut Aron. Jag håller den andra under tiden här. De är två man som vill gå runt. Du går... Akta dig, Dorky. Ja, Aron. Och så tar ni han bakom nu. Han bakom. Du får chilla lite, nostalgika. Det här är liksom verkligen... Det här är child's play. Det här är professionellt, fan. Det här är blodigt allt. Det här är fan... Ja, bra. Jävlar. Du, det var tronet. Det tronet flög fan fyra våningar. Bastard! Jag ska komma, jag skriver upp här. Wild White Lion. Är någon med på han, den killen han, vad heter han? Ja, på han. Han ska inte gå uttala. Nej, Night. Det är Base eller vad heter det? Ja. Nu får du stryk, nostalgika. Nej, nu kommer stryk. Framför dig. Nej, men låt dem nu hålla på där tillsammans. Kör, Lion. Fegis. Ja. Det är bara ettor. Go, go, go. Står du där och trycker för? Vilken rök. Wow, den här är seg nu. Nej! Hattans! Give him hell. Nej! Jag kan inte ha en kille som har winrate 100 för att han har spelat 700 tier 1 matcher. Man får vara lite försiktig med statistiken liksom. Det är sant. Men ofta har de ju en okej damage också då. Då blir det svårt att få upp. Vi kör mot A. Ja, det är jättejobbigt på tier 1 från average damage. Medhålles. Och har han det, då kanske man vill ha honom ändå. Ja. Den här är lite segare än de andra. Ja, det, vad det är det vadå, håller ni, testar ni olika? Det finns ju bara en handlare. Men är du knasig? Ja, det finns bara en. Det handlar om att vinna. Han var ju så jävla på här nostalgiska. Ja, sluta. Klart man ska testa vagnarna. Vilken är den enda som funkar då? Det är Panzer 2 är den enda. Den har tjockare pansar och den har bouncer skott. Ja, men R35 funkar också bra. Jag har grym jävla winrate den här bilen i spelet. Jag hade 80% på min, men det är... Ja, förlåt. Jag kallar alla mina stridsvagnar för bilar. Incoming, ryggen. Ja, men vad fan, ställ om och ta dem. Om och ta dem. Kan inte släppa den här flanken helt, okej. Okay. Ja, ja. Ta Darky! Ja, precis. Och bästa spelaren i laget, gör det! Då är man självgod. Där har vi en där nere också. Inget ego alls. Vi jagar han där nere snabbt. Hör du White Lion, nu är det du och jag. White Lion, kör över han. Jaha, förlåt, jag trodde det skulle bli one on one, men så blev det inte. Nej, här kör vi inga hedliga grejer. Det är bara win rate. Nej, det har ni väl hört på nostalgika. Ja, men vad fan, jag är inte här för att köra hedligt. Det finns en film med Christopher Lambert som heter The Hunted. Backa Aron. Gillar den. Ja, då är det inte det där. Jättebra citat i den. När vi tävlar, då är det skillnad. Har du sagt träning eller har du inte sagt något? I don't, stupid samurai, I don't fight for honor, I fight to win. Precis. Att vinna är inte viktigast, det är allt, hade jag innan. Det hade jag i väg innan. Vinna är inte han viktigast. Igen. Jag ska mula han. En i liv. Snyggt. Han vet vad jag är. Kommer han siktar med. Oh, han kastar tonen på mig. Vi satt och grät här för er. Ryktet går. Så vi är två förlorare. Ryktet går. Ja, jag har sparat dem där så att jag kan analysera dem. Något gick ju jävligt fel. Vad fan betyder det? Ja, men det blev lite felstavat. Men du fattar, Tobbe. För mycket träning kanske. Har du inte skjutit en bil? Vad är detta för kanon?
Nej, vad sa jag er? Prova köra över en parkbänk om du kan. Ja, jag kan det. Du krockar med lastbilar och tanken går sönder. Nej, det är tufft att köra till rätt. Du kör på en flakmoppe liksom. Ja, men händer det när man skjuter mot vagnen? Men vad fan är ni eller? Vi är flakmoppar. Och den är fel håll. Vi åkte C. Alla åkte åt samma håll. Dit åkte vi. Vi är... Ja, då kommer de här. Då vet vi det. Ska vi se om vi kan vinna på poäng för en gångs skull? Nej, det var samma. Det är precis samma. Ja, det är precis samma. Ja. Ja, kom. Vänta, jag fastnade. Läs det. Ja, jag kom. Jag fastnade. Jag kommer ta en stund med det här. Spela safe nu. Jag vet att jag är jobbig, ja, det får gärna säga det. Nej, jag har bara drygt mellan 35 och 40 000 matcher och win rate på 56. Jag har ingen aning om man spelar då. Men... Fuck, shite, bollocks. Men vad gör ni på högerflanken då när de behöver hjälp på vänsterflanken? Ja. Såja, bra. Det var ungefär vad vi frågade oss i turneringsmatchen förut. I vårat lag. Vi försöker stoppa dem för att komma runt där. Jag har inte fått in ett skott. Är det för att du är på fel flank, din galning? Fel flank? Jag är på Bertil. Vi skulle vinna på poäng, sa vi ju. Du sa det. Så, nu leder det verkar du på poäng. Det verkar inte som att andra laget var med på det alls, faktiskt. Nej, de kan lära tonet. Aron, du får gärna hålla tillbaka den där Tobber. Han är lite full i fan, han. Det är mänskliga han gick, ja. Genau. Det är bara framme så är det. Nu har vi två stycken jätteskadade. Sätt. Två stycken skadade jätter. Bra, bra, bra. Två stycken skadade jätter. Ja, Matte och någon mer. Det var inte ingen poängmatch. Nej, det var ju poängen. Den här banan, jag vet inte, jag fick lite ångest redan. Den här banan känner vi igen, ja. Nej, det var, jag vet inte, det är alldeles svart. Jag ser ingenting, jag kör i blindo här. Jag ser det stänger in alldeles. Vi kommer inte till den där banan med köttbusken, va? Köttbusken. Den har vi redan spelat. Ärligt talat, vad står köttbusken? Vi läser den här banan. Vad var det som hände här? Nej, jag har ingen aning. Men jag tror att det var någon som blev som dog. Fruktansvärt. Köttbusken. Alltså, ja, men det är false creek det, va? Hur mycket minne har du? Vem var det som sa det första gången egentligen? Viking. Ja, det var jag. Jag vet inte. Nej. Det var viking. Ja, det var viking. Ja. Vad står köttbusken på Fall Street? Nej, men vi brukar säga... Vi kan säga att det är ett feministiskt... Jag är impad, jag är lika sist. Oj, oj, oj. Där har vi ju bra läge på den. Vi kör stand the gunman. Ja, kom då. Nej, men stand tar sluggo där. Vill du det? Vill du det, Sten? Nej, vad i helvete? Jag följer med onkel som han och... Vi hittar dem hard. Ja, Sten är snart ute. Ram behöver hjälp. Han har två påsar där. Jag vet inte vart han är, där. Han är hörnet där borta. Men... Det var nästan så jag lyckades en side-scraper. Side-scraping kirett. Det känns som att det är lite... Gubbar! Nej, helvete! Nu är kvällen förstörd. Vad fan, Simba är ju mot oss nu, ja.
Den här råttan. Ja, du har ju letat efter den annars. Får väl ramma dig då! Jag har sett simpa i rumpan. Jag skjuter den i fronten. Sju när man rammar folk. Vad fan är det här? Ja, jag går bara.